Tjena tjena, jag heter Rice och jag lägger upp gaming-videos på YouTube. Mestadels League of Legends med lite guides och lite montage och lite random spel lite då och då också. Jag livestreamar på Twitch också och jag har en Facebook-sida som ni kan följa om ni vill. Jag har inte börjat så mycket med den än, men jag kan börja med den mer. Lite sneak peek vad jag gör kommer nu. Wow! Men innan det ska jag bara reda ut en grej lite snabbt så folk inte blir förvirrade. Mitt användarnamn på YouTube är TheTrice, som man kan säga här i länken grejen. Men kanalens namn är TheTrice, så det spelar ingen roll vad ni söker på, men kom ihåg att klicka på video som är uppladdade av TheTrice. Es wäre in eurem Interesse.